Den italienska maten består inte bara av ett kök, utan varje region har sina specialiteter, sitt unika kök. Det beror på att Italien är ett ungt land som bara existerar som nation i 160 år. Innan dess bestod området av hundratals små furstendömen som ständigt var i konflikt med varandra, vilket lett till stark lokalpatriotism, inte minst inom vad man äter och dricker. En annan faktor som bidragit till olika matkulturer är stora skillnader i ekonomi. Generellt kan man säga att Italien varit och är rikt i norr, mer som en del av Centraleuropa, och fattigt i söder, mer som ett medelhavsland. Landet är avlångt med olika klimat och stor variation i naturen. Långa kuster, stora slätter, berg, skog och sjöar bidrar på olika sätt till den goda italienska maten. Cin cin. Cin cin. Ja, nu befinner vi oss i södra Italien, längst ner i fotsulan på stöven. Mm. Och det här är ju lite av dina hemtrakter. Ja, älskar den här delen av Italien. Det är den bästa, tycker jag. Du älskar ju alla, men kanske särskilt den här. Extra mycket. Ja. Eftersom vi är i Syditalien så får vi lite skaldjur på tallriken. Jag har trevligt. Kots gratinate. Mm. Och i glaset så har vi ett rosévin från Kalabrien som är själva tån på den italienska stöven. Just det. Och att dricka rosévin så här till maten, det är inga konstigheter när man är i Italien. Nej. Det förstår man nästan. Mm. Det är väldigt lite trevligt. Sälta och härligt, så man känner att det här kommer matcha våra små. Ja, det känns som ett vin från havet. Ja. Den här delen av Italien är ju egentligen, när man pratar medelhavsmat, så är ju det här man pratar om. Eller hur? Håller du just inte med det. Om det? Mm. När vi var uppe i norr så var det ju mer influenser från Centraleuropa och grannländerna, mycket. Och vilka regioner är det vi pratar om nu när vi är nere i södra Italien? Nu är vi då nere på foten och då har vi ju Kalabrien som är själva tån på stöven. Och sen så har vi den regionen där jag bodde när jag var liten som är Apulien som är själva klacken. Mm. Däremellan ligger insprängt en region som heter Basilicata. Ja. Ja, så det är väl där, det är väl det vi ska prata om. Och sen har vi ju Campanien som vi också har pratat om i en annan film. Ja, som ändå räknas som södra Italien såklart. Och när vi pratar om södra Italien så måste man ändå räkna in ön Sicilien som har en matkultur som är väldigt lik regionerna på fastlandet. Mm. Och när man är i den här delen av Italien så är det mycket grönt på tallriken. Ja. Vi pratar ganska mycket cucina povera. Mm. Fattigmansköket. Ja, precis. Mm. Och naturligtvis så är det mycket fisk och skaldjur för det är ju väldigt mycket kust här med, med egentligen nästan som tre hav här nere. Mm. Man äter mycket pasta. Mm. Många gör sin pasta själva. Man gör hemgjord pasta varje dag. Produktionen av komozzarella ligger i Apulien. Mm. Burratan kommer härifrån. Burratan, den här krämiga mozzarellan. Jättegod, som har blivit så populär. Underbar. Hos oss. Och sen när man rör sig ut på tån, då är det egentligen det mest typiska så är väl chilin skulle jag säga. Kalabrien är ju känd för sin chili. Lite chili som ligger där. Sin pepperoncini som man säger i Italien. Och det speglar av sig ju i charkuterierna också. Så där har vi en spianata calabrese, alltså en salami från Kalabrien som har väldigt mycket chilihetta. Okej Måns, men nu ska vi väl sätta igång och laga mat i alla fall. Ja, det ska vi göra och vi ska grilla den här orratan och så ska vi servera den tillsammans med en salsa verde som ju innehåller en del av de här grejerna som vi har pratat om nu. Smarrigt, jag tycker vi sätter igång. Det gör vi. Ja. Då gör du salsa verde och så ska jag sätta igång med att steka den här fisken. Mm. Tillsammans med lite rosmarin och vitlök och jag steker naturligtvis i olivolja. Mm. Har du några mer saker du tänker på när vi pratar om syditaliensk mat? Ja, men jag tycker det här som vi gör nu är ju ganska typiskt. Just det här att man har kapris och sardeller, att det är mycket smak, det är mycket sälta i maten. Mm. Och just kapris och sardeller använder man ju också mycket i den vegetariska maten. För det är ju mycket, mycket vegetariskt här nere. Det är ju ett traditionellt ganska fattigt kök. Men också med ganska mycket ekon från fjärran länder. Ja, just det. För att den södra Italien, där har det ju funnits greker och man har kommit från Mellanöstern och från Nordafrika. Från,
En hel del arabiska influenser. Verkligen, så många rätter kan man ju verkligen känna av både historiens och geografins vingslag, om man säger så. Verkligen. Det här är nog ratta som är en väldigt typisk medelhavsfisk. Idag odlas den och importeras till Sverige, så den är ganska lätt att få tag i. Åtminstone i hyfsat välsorterade fiskdiskar. Och den säljs i Sverige under det engelska namnet Seabream. Det svenska namnet är guldsparid, men det ser man inte så ofta. Seabream ska ni leta efter i butiken. Det är en perfekt fisk att steka hel. Och även att lägga på grillen. Vad är det för oliver man har i södra Italien? Den mest kända oliven är ju Coratina. Den här oljan som du använder nu, den är gjord på enbart Coratina. Så det är en så kallad monokultivär. Det är lite som olivoljans single malt, ska man kunna säga. Mm. Den har ju en väldigt pepprig och distinkt smak. En fin beska i eftersmaken. Titta vad gott! Snyggt! Det får bli så. Jättefint. Då tar vi varsin tugga ifrån södra Italien. Vad härligt, det smakrika Italien. Med sältan och havet. Mm. Den goda oljan och örterna. Passar perfekt. Oj, vad fint det ser ut. Man liksom nästan känner vinden från havet och man doftar. Så det är perfekt. Jag sitter på stranden i Puglia. Och som sig bör, lite rosé i glaset. Det är spännande för man känner faktiskt till och med sältan från havet i vinet. Ja, just det. För de här druvorna är odlade så nära havet att havet som tränger in i smaken. Vindarna har fått sältan att absorbera sig i druvorna. Du är poet. Tjin tjin. Tjin tjin.